Då ska vi lösa den här. Här så får vi först titta på täljare och nämnare var för sig. Och Till täljaren så använder jag mig av den här räkneregeln. Som säger det att jag får 10 upphöjt till den exponenten minus 5 adderat med den exponenten som är minus 1. Här nere så använder jag mig av den här räkneregeln. Så jag får 10 upphöjt till minus 2, den exponenten multiplicerat med den exponenten, alltså multiplicerat med 2. Så här, vad får vi då? Jo, vi får 10 upphöjt till minus 5. Plus minus är minus, så det blir minus 1. Och här så får jag 10 upphöjt till minus 2 gånger 2. 2 gånger 2 är 4 och eftersom det är ett negativt tal multiplicerat med ett positivt tal så blir den här produkten den blir negativ. Så det blir minus 4 där. Och minus 5 minus 1 det blir minus 6. Så jag får 10 upphöjt till minus 6 delat med 10 upphöjt till minus 4. Sen använder jag mig av den här potenslagen. Så skriver lika med. Så skriver vi lika med det här så jag får 10 upphöjt till täljarens exponent minus 6. Och så sen är det minus nämnarens exponent minus 4. Minus minus blir plus så det här är alltså 10 upphöjt till minus 6 plus 4. Och minus 6 plus 4 det är minus 2 så det här blir 10 upphöjt till minus 2.